Varsågod, Branne, berätta om din karaktär. Tack så mycket, Isak. Jag spelar ju med Reimar Gyllenfinger. Men han har fingrarna kvar. Han är tjuv, därav hans namn. Också känns som Reimar den odödliga. Är det ett kul efternamn för att han hittills inte har dött? Så man kan ju lika gärna vara odödlig. Han kan inte dö. Det är hans power. Jag har lagt till det här. Det är en människa, man, singel, ready to mingle. Både, kan vara bi, jag vet inte. Vi utforskar fortfarande. Mm. Alltså det här är sånt jävla obehagligt sånt magaluffgäng. Ja, verkligen. Nyskilda killar som ska... Last Adventure. Tycker vi är lite mer entourage. Vi är lite för gamla på grabbarna grus. Vi har inte blivit när vi är 35. Vi har entourage men alla är Johnny Drama. Sen är jag 20, högerhänt. Reimar Gyllenfinger, jag har kvar min beskrivning från honom för de som har glömt då. Är ju från Cimmeria då, som är liksom där vikingarna kom ifrån liksom, och ser lite ut som Conan Barbarian. Så han ser typ ut som jag, fast han har liksom Conan-frillan liksom, den här, du vet, med långt och sen liksom hästsvansen och sen faller ner. Och liksom som en blond vikingakung nästan liksom. Om någon animerar mig nu så vill inte jag att det nu blir att liksom det är bara bakhåret som är. Jag vill bara understryka. Då kommer jag då hittar jag den som gör det. Gunnar om man var munk. Ganska bitig liksom, har ett R i liksom över ögat från en lejontass. Och sen vid vänstra revbenen också från en björn, eftersom han i liksom en fight hamnade i en bur med en björn och ett lejon. Och spöa skiten ur dem liksom. Men det är klart att det är lite märken. Så lite Tiger King så. Exakt. Okej, du som ska animera det här. Kom ihåg Tiger King. Han får inte se ut som Tiger King.